vem är du? En dum män tror att han är jultomten, att vi är julklappar i hans säck. Lyckligt är barn som får mig. Jag vill ha glass. Jag vill. Köpa glass i skogen. Hallå, pannkakar. Det här kan bli farligt. Jag vill han kanske åt mina brallor. Utan mina fantastiska brallor är jag värdelös. Jag vet precis vad vi är. 150 grader mot nordväst, eller nästan tvärtom. Jag står på en sån här värmometer i mull och jag ser att pulsen är 2 miljoner grader. Och jag är inte klok. Men vem är du som bär på det tokiga gänget? Du är rolig, men vem jag är? Jo, det ska jag berätta för dig. Det är dunderklumpen ifrån dunderklumpen. Det är ett jämtländskt fjäll. Och varenda kväll, fast jag var så snäll, var jag så ensam. Och när jag var ensam, då dansade jag på det här viset. Ensam dunderklumpe sjung på henna stumpen. Aldrig lekt med någon, därför blev jag som en sorts vagabond. Nu har jag tagit det. Och varför jag har TG, det är för att få vänner. Hör du, får jag dans med dig, lejonet? Och med dig att åka. Men vem är du? Men vad har du gjort i hela ditt liv när du var ensam? Ja, men då ska jag ta och tala om. Men först må jag ha en orkester. Pelle Gnillot, du kan väl spela munspel? Och docka, du kan spela spindelväv. Ja, och en dummen, han kan spela hammar och spik. Och lejonen, du får spela på såga. Bravo, lejonen, bravo. Ja, och själv spelar jag på stubban och så dansar. 1, 2, 3, 4. Jag är 42 år gammal. Men jag kom ihåg när jag var 2 år. Och 10 år och 32 år gammal. Har du förstått? Jag sa inte det. Jo, jag men att jag är all de människan jag hade varit det för. Ja, ibland. Då känner jag mig som en 1-åring. Och då ger jag tonen. Och ibland, då blir jag fnittrig som en 5-åring. Och ibland, då kan jag vissel som en 3-åring på det här viset. Och ibland, då kan jag bryta en gren som en 30-åring. Och ibland, då skjuter jag med slangbälla som en 10-åring. Och jag kan ryta undan gubbar som en 40-åring. Och jag kan leka med nalle. Och jag kan slåss med björn i skogen. Har ni förstått nu då? Jo, jag men, jag är all dem jag har vet förut. Ja, så var jag när jag var ensam. Jag lekte med mig själv. 5-åringen inom mig, han blev som 40-åringen. Ja, jag var 42 olika människor. En för varje år jag hade levat. För jag var så ensam. Men nu har jag ju er och är aldrig ensam med. Aldrig. Med dunderklumpen skaka glatt på gummen. Allting genomkring låter någonting bli glada stömmar. Känner du dig trumpen? Lik med underklumpen.